nu ska vi till Stockholm! Tillsammans, vi ska skratta, vi ska må bra. Vi behöver det i dagens läge här. Nordea, de håller på som en rövare. Nordea och Nordkorea, det är liksom... Tja, vänner! Jag hoppas att ni är redo. När jag presenterar upp första komikern, jag vill att ni lutar tillbaka. Ta emot med varm hand och öppna hjärtan. En underbar person, och han heter Mattias Hellevik! Jörgen Sjöberg. Tack så mycket.
som vi kommer vara ensam här med EM, att det är 28 år som vi... Vi måste nog förklara varför jag bara slutade filma helt plötsligt. För det gick inte som jag hade tänkt mig, och sen så blev jag lite tjejsur. Eller som alla andra säger, sur. Det är jag som har lärt dig uttrycket tjejsur. Yes. Lilla gumman. Lilla gumman då. Om det är någon som kommer ihåg från en video sen så sa jag att hon är så himla störd. Har du sagt det till det videon? Nej, att jag är störd. Jaha. Och ge pepp. Det är så här hon gör det. Snap out of it. Artish. Och nu har vi åkt hem igen. Det var väl egentligen bara det. Nej, det var väl inte mer än så. Ibland blir det så där. Jag ska titta på det som är filmat och lära mig någonting, tänker jag. Prova igen nästa gång bara. Okej. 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 Hej hej. Okej, jag kommer. Hej.